fake it till you make it. För att om inte jag tror på det här, vem ska göra det då? Patrik Lundell bor i Florens i Italien med sin flickvän Jacqueline. Patrik pluggar Fine Arts och Jackie pluggar Interior Design. Tillsammans har de på bara 9 månader haft många utställningar, gjort vinetiketter och tryckt upp t-shirts. Patrik jobbar med street art för att nå ut med sin konst och just nu förbereder han en stor utställning på Modo Wine Bar. Ända från att jag var väldigt liten så fick jag seriöst varje födelsedagspresent, varje jul så fick jag alltid kit med block, med pennor, med akvarell, allt det där. Vad var det som hände 2007 då som gjorde att nu du måla? Det var på grund av min farmor. För att hon mådde inte så bra. Och då hamnade jag i det läget att man tänker mycket. Och då fann jag de här grejerna. Och det var, det var en hög med ett målarkit mer eller mindre. Och då, hon var på sjukhus. Och då kände jag att nej, men jag vill göra någonting för henne. Och då satte jag mig ner och gjorde min första tavla. Som tanken var att jag skulle ge den till henne. Vilket jag inte hann, tyvärr. Så för mig var det startskottet att jag målar för min farmor. Okej, här inne på plats så är den viktigaste delen den här dörren. Det här är en dörr som vi hittade ute på gatorna här i Florens. Och vad jag ville göra med den var att den skulle förmedla en klubbatmosfär så man kan höra musiken här inne nu. För att det är en väldigt bra house som spelas här inne och just med färgtänket så vill jag bygga ihop det med den här väggen. Och jag ville få in mina figurer här och vad vi ser här är Hobo, Goofo och Waiter. Efter plastdörren så är det här en favorit. Goofo och Chiara di Vernazza. De här glasögonen fann vi på en strand när vi var i Cinque Terre i ett ställe som heter Vernazza. Och innan jag hade gjort den här ugglan så började jag med de här glasögonen. Och utifrån den så föddes den här idén till den här tavlan. Och färgmässigt och för det här stället så tycker jag den passar väldigt bra. Innan Patrik började måla har han alltid varit osäker på vad han ville göra. Efter gymnasiet provade han olika yrken men kände liksom aldrig att han hittade rätt. Han har alltid varit sökande och känt att det är viktigt att bli något. It's so difficult to leave your country, go somewhere else, go to school, make new friends, try to learn a new language and believe in so much in your work that in a few months you've already had many exhibitions, done a wine label, doing a lot of things. That must mean something, you know. It's not only luck. Om jag vet att om en månad då har jag en utställning. Jag behöver absolut inte ha tavlorna klara direkt så, pang. Men däremot så vill jag göra på ett annat sätt. För nu är det väldigt mycket med marknadsföring. Men marknadsföring på ett sätt som är att på ett lite annorlunda sätt. Och det jag gör då är att jag använder mig av street art. Men på ett sätt som är air quotes lagligt. Varje tisdag ställer invånarna i Florens ut sin återvinning på gatan som sen plockas upp av stans sopgubbar. Och då tänker jag att ja, men då kanske jag kan vara en liten sopgubbe också. Så då plockar jag upp spillbitar. Och det jag gör är att då skär jag ut ett format med de här. Kanske gör ett tema så gör jag 50 bitar, säger vi. Och då skapar jag någonting på framsidan och sen på baksidan så hänvisar jag till olika sociala medier där jag syns. Där folk kan se min konst. Och det här försöker jag lägga i samband då med att jag har en utställning. För det tycker jag är väldigt roligt. För att det går väldigt hand i hand med min typ av konst också. Och det i sig gör att då vet jag om det är någon som har taggat sig själv på Instagram med en kartongbit. Då vet jag att ja, men då kommer den här katten komma till den utställningen. Och det är ju sådana personer jag vill ska komma. And for me, people who have these sort of ideas, you know, they're going far.
because it's such a clever way of thinking. But not clever in the way I'm clever than you, because I see things in a different way. Sonja kallas Il Gufo. Det betyder uggla. Det var så de fann varann. Båda gillar ugglor. Sonja jobbar med flera kända konstnärer i Florens och har ett brett kontaktnät. I do believe that he has a great talent because it doesn't stop doing things. When he told me about the exhibition in Plaza, it wasn't enough. You know, and it's not like I've been here 4 months, I've got an exhibition, which people that live here or are born here sometimes don't even get. Mm-hmm. And this continuous research of doing new things. He has another exhibition going now and couple coming. And he's not thinking, I'm gonna take the pieces and move them from a place to another. He's doing new things. That's why I think he's gonna have a great future, because it doesn't stop making things. Har du velat ge upp någon gång? Absolut. Vad tänker man då? Det är jobbigt. För att det är ju så att för mig, genom alla de här åren, så har det varit så, jag vet ju att jag vill måla. Jag vill ju bara stå i en ateljé och bara måla och få det här samtalet, ha någon art manager eller något liknande som, ja men nu behöver vi 5 tavlor till det här stället, vi behöver 10 till det här stället, och bara, ja det är lugnt. Det är ju ett drömscenario. Men när det kommer in ekonomisk bit så är det ganska tufft och väldigt svårt. Det har ju varit så extremt vissa tillfällen där man har haft lite pengar och man kanske har varit tvungen att, jag menar, köpa mat och ha pengar till hyra och allt det här. Men på grund av att man måste måla, man måste skapa, man måste få ut sig det här, så väljer man istället då att köpa dukar. Jag kan inte riktigt tro för det. Förra sommaren så träffade du Jackie. Ja. Kan du inte berätta lite om det? Det var fantastiskt. Och det var väldigt det här, man känslan av att ja, men det är kört på ett bra sätt. Att ja, men nu är det så här. Och det är en fantastisk tjej, kvinna. Verkligen. Jag vet att när jag träffade honom så var vi båda lite osäkra på oss själva och lite grann självförtroendet kanske inte heller var på topp så där väldigt bra för någon av oss. Det har varit tillfällen då jag absolut har känt att nej men nu åker jag hem. Men hon har inte tillåtit det. För hon ser ju det att jag ska ju vara här. Och det är jag alltid tacksam för. Han har verkligen utvecklats väldigt mycket. Och jag tror det också har med att jag kanske själv är lite samma sits här, att man känner att nej, men det är nu vi ska köra. Det är nu man måste ta chansen och då är det viktigt att man tror på sig själv. Och jag älskar honom så mycket och ser ju allt gott till honom och jag tror verkligen på honom. Och jag tror att det är väldigt viktigt för honom att han ser det också. Hade du gjort det här utan henne? Nej. When a fire starts to burn, right, and it starts to spread, she gonna bring that attitude home. You don't want to do nothing with their life. When a fire starts to burn, right, and it starts to spread, she gonna bring that attitude home. You don't want to do nothing with their life. When a fire starts to burn, right, and it starts to spread, she gonna bring that attitude home. You don't want to do nothing with their life. When a fire starts to burn, right, and it starts to spread, she gonna bring that attitude home. You don't want to do nothing with their life. So this exhibition in Modo, what do you think of it? I'm really curious to see what it's going to be like because I know that it's a wine bar, but I have never been there. I'm sure they're not going to be the same paintings that I've seen. Vad fin du är. Tack detsamma. Tack. Är det nervös? Nej, lagom. Ciao, come va?
Serve una mano? Documentario. Per l'arte. Ti piace? Posso vedere? Questo è un gufo? Bello, questo è sottosopra però. No, perché? Ma così? Bello, bello. Grazie mille, buona serata. Hur långt är det kvar nu då? Hur viktig är den här utställningen? Den är väldigt viktig. Alla utställningar är viktiga. Vem tror att du är? Varför gör du det här? Väx upp. You like because it's in the color. It's same with my t-shirt. Kan man drömma det så kan man även göra det.